Hej! Välkommen till Sailing Vessel Heart of Gold. Nu har vi varit ute i 2,5 månad. Vi har passerat Engelska kanalen och siktar på Biscaya. I förra avsnittet fortsatte vi vår segling söderut mot Chanel du Fort och Brest. Vi hade en helt fantastisk dag med fin vind där vi gjorde 9-10 knop under största delen av dagen. Innan vi till slut gick in i hamn i Roskov. Där vi tog ett kort stopp över natten för att fortsätta nästa dag. I det här avsnittet går vi mot Chanel du Fort som vi passerar utan problem. Vi går vidare in mot Brest där vi får ganska hård motvind innan vi till slut kan lägga till. Vi ligger i Brest några dagar och går sedan vidare mot Benodette. Vi passerar de ökända vattnen kring Ras de Seine och får sedan börja vår segling på Biscaya med en hård kryss mot Benodette där vi till slut lägger till. Glöm inte att prenumerera och gilla avsnittet. Och så är det nya på YouTube och hypa. Vi passerar Phare du Fort, fyren som står som inlopp mot Chanel du Fort. Vi lägger den ganska snabbt bakom oss. Efter någon timme så mojnar vinden och vi får sätta storseglet för att hålla fart i båten. Uppe? Nej. Det är ju gott med lite mer segel och vi får direkt mer fart. Kan du sätta lite på skotet då? Det är ännu en riktigt fin dag med perfekt segling. Men så piper det till igen. Information numéro 1. Début pan-pan. Signalons. Secteur Torsal. Entre la côte de Trémazan et l'île Verte. På franska är inte jättebra, men vad vi förstår så är det en vindsurfare som har försvunnit. Det ska vara ganska nära land, så inget för oss att hålla span på. Fråga om man kan ta det på engelska. Ja, jag vet inte ens, vet inte vilken kanal. Är det inte på 16 då? Nej. Jag vet inte vad de heter den som... Kan man inte bara fråga typ... Säg bara Heart of Gold, kan man repetera på engelska. This is sailing yacht Heart of Gold, Heart of Gold. Can you please repeat pan in English, please? Vi får inget svar på det, tyvärr. De fortsätter prata på franska. Vi fortsätter med siktet inställt på runda udden nere vid Saint Mathieu. För att sen gå in i Biscaya. Då går vi igenom den trånga sektorn här i Chanel du Fort och det finns inte en våg i sikte. Vi har matchat tidvattnet perfekt här. Så att, ja, känns bra. Vinden avtar igen och vår fart minskar och vi får en rejäl fluginvasion. Hela båten blir full. Hela vägen. Underbar dag på havet. Det har varit sånt här nästan hela vägen. Varmt och skönt. Dock en fluginvasion på båten. Vi närmar oss udden där klostret Saint Mathieu ligger. Saint Mathieu Finterre. Det ska ha grundats på 500-talet enligt sägnerna. Vi är på väg mot Brest och rundar hörnet.
höginnovation så vi har startat motor. Där har vi franska flottan igen. Vi får vinden rakt emot oss och vi känner inte för att kryssa hela den vägen in till Brest. Så det blir motor i motvinden. Vi passerar fyren Petit Minot, eller Phare Petit Minot som det heter på franska, på vägen in till Brest. Riktigt vacker fyr. Det börjar gå en del sjö, vi stretar på i motvinden. Det ska bli riktigt skönt att lägga till nu. Vi går förbi militärbasen för att komma in till småbåtshamnen. Försöker få lite ordning på kapellet. Vi rullar bara ihop det lite provisoriskt och räknar inte med så mycket vind. Så, nej, men vi ska in här och sen är det en liten hamn innanför här. Ska jag tända lanternorna eller? Vad sa du? Lanternorna. De är tända. Är de tända? Ja, När gjorde du det? det gjorde jag förut. Bryggorna är väl ganska låga, tror vi inte det? Nej. Men jag sätter den ganska lågt så får vi se. Ja. Helvete vad du kör. Nu? Nej, du saktar ju ner nu. Va? Ja, du saktar ner nu. Ja, ja. Ska vi se. Det är gott om plats vid besökspontonen i hamnen. Plötsligt ser vi en svensk flagga viftandes. Ja, vi svensk båt. Ha? Ja, en svensk båt. Det är besättningen på Amfitrite som hälsar oss välkomna. Den här. De har haft lite koll på oss. Nej, jag är en svensk. Ja. Måste ha kommit nu då. Hallå, hallå! Det är gästbryggande här antar jag. Ja, okej. Ja, men då går vi in en bit. Tack för tipset. Är ni på väg hemåt eller bortåt? Bortåt, gött. Det blir nog bra. Jaha, de kommer och hjälper till. Ja. Det var ju snällt. Alltid skönt att ha någon på bryggan som tar emot tamparna. Vilken service! Jag ger dig den här tror jag. Du får boga lite kanske. Jaha, var kommer ni ifrån då? Vi kommer ifrån... Man förstår inte så mycket. Jaha, Det stänger av. och där har vi ju varit mycket. Nej, det var någon sån här pan. Ja, jag kör framåt lite här. Ja, Blir det bra där eller ska vi ta den framåt? Ja, ni gick direkt. Ja, vi låg i Tregeer i natt låg vi i Roskov och sen Tregeer då. Nej, vi gick ju in i... Vad var det vi klippte bojen? Utanför Vlissingen. Ja. Du var helt... Ja, det var ingen höjdare. Fy fan alltså. Men vi har gjort så med fiske, så jävla krabb. Alltså sådana Ja. fiskeredskap. Ja, det här var ju den var stor den bojen alltså. Det bara small. Du vet, jag satt där och han stod ju där och kollade och jag menar, står här. Är det säkert annars så... Ja, ni behöver inte Ja. hela natten, men Ska bara fixa. välkomna. Nej. Häftig katamaran som kom in här
för en stund sedan. Det ser ut att vara solpaneler på sidorna. Himlen är ju skapligt svart också. Matchande. I Brest, ute och åker runt och försöker hitta ekrar till vår ena cykel. Det är inte bara båten som havererar. Även cykeln har havererat. Det är bakhjulet som har gett sig. 2 ekrar har gått. Jag tror jag har hittat en affär, men den är öppen imorgon. En rejäl affärsgata i Brest. Den börjar högst upp på backen och går hela vägen ner till hamnen i princip. Då var första dagen i Brest slut. Vi har bekantat oss lite med stan. Och nu är det dags att göra kvällen. Morgon nummer 2 i Brest. Riktigt fin morgon. Det är väl kanske 12 grader sådär. Så lite kyligt nu. Det är sånt härligt ljus. Idag ska vi åka och bunkra lite. En Carrefour-butik inne i stan har ett erbjudande om att hämta seglare med bil och skjutsa dem tillbaks. Det är en riktigt bra service. Idag ska vi handla på Carrefour. Det kommer en bil och hämtar oss och kör oss dit och sen kör hit oss igen. Så det ska bli intressant. Se hur det funkar. Det visar sig vara ägaren själv som hämtar oss. Så, mycket bra. Vi har varit och handlat nu. Butiksägaren körde oss hela vägen till grinden här. Så vi har varit och hämtat en liten kärra. Har man storhandlat så har man. Då blir det sportkärra. Så där åker hon. Mycket trevlig herre. Har du varit och handlat? Ja, jag har varit och handlat. Så. Vi lassar i. På väg till Decathlon. Vi har nog varit ute i en halvtimme ungefär nu, va? 40 minuter. Cyklat till en jättefin botanisk trädgård här. Och nu har vi slutspurten kvar, sista kilometern här. Nu tar vi lite pepp och lite vatten. Pepp när man bara är en växel. Ja. Morgon nummer 3 i Brest. Lite molnigare idag, men fortfarande varmt och skönt. Fick tag i en cykelbutik som bytte ekrarna på bakhjulet. Så nu är det bara att skruva fast igen och så är det klart att köra. Så, klart. Sen har vi varit och köpat en pinger till idag här. Vi tar en liten cykeltur på piren. Idag är sista dagen i Brest. Hej! Det är skönt. Vad är det för boxerbåt som har lagt sig bredvid oss här nu? Ja, okay. Cool båt att ha. Klockan är 3:15 ungefär. Det är dags att dra snart. Det ska gå vid 5. Det här är för att matcha tidvattnet i Rassen. Det kommer att vara lågvatten klockan 9 och man ska gå där igenom när det är slackvatten då. Så därför drar vi iväg så här dags. En riktigt lugn och fin morgon. Hoppas vinden tilltar lite, det ska den väl göra sen. Inte allt för mycket, men så att vi har precis gått upp här, börjat fixa lite, förbereda för att gå. Bye bye Brest. Nu drar vi vidare. På väg. Klockan är runt 6.
kommer att komma till rast sen i bra tid. Vi tar sikte på fyrarna vid Rastesen. Ja, det blir lite mer vind än vad prognosen sa här. Så vi har precis tagit ett rev. Så Pia håller på att råda i ordning här nu. Så nu har vi ett rev taget i Storen. Och vi är på väg här genom Rastesen. Och vi har en fin soluppgång på G här. In över land. Månen är fortfarande uppe lite grann. Och ja, det blåser väl kanske upp mot en 11-12, någonting sånt där. Skulle jag tro. Och vi gör 9,5 knop. Så det rullar på bra. Jag tror vi kommer att tajma genomgången genom Rastesen bra. Passa på att filma lite en sån här magisk morgon. Nu har vi revat försiktigt också lite. Och nu håller Pia på att ställa upp igen. Där borta kommer en fiskebåt. Nu har vi passerat Rastesen. Och det var inte allt för tufft. Möter vi en... Åh, vilken tonfisk! Ser tyvärr inte heller så mycket ut på bild, men den var stor kan jag lova. Jävlar vilken tonfisk! Titta! Där kom den igen. En rejäl bit. Nej, du får köpa ett spö. Tänk man får en sån på kroken, vet du. Smotar vi hem lite grann. Så stor den. Så, bra. Vi rundar udden vid Rastesen och börjar sedan gå mot sydost. Solen möter oss precis när vi rundar udden. Det blåser ostlig vind så vi ligger på kryssben. Vinden ökar mer och mer och vi har ungefär 14 sekundmeter i skenbar vind. Vågorna bygger på och det blir en rejäl kryss.
Det är ungefär 2-2,5 meter höga vågor. Det smäller rejält i båten vissa gånger när vi landar mitt i en vågdal. Vind mot ström gör att vågorna bygger ännu mer och blir brantare. Det börjar bli riktigt kämpigt ett tag. Nu är det våg! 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 Men Heart of Gold tar hand om oss och sköter sig fint i den hårda sjön. Till slut har vi rundat halvön och vinden börjar lugna sig. Vi är på väg in mot Benodette. Basil, som har gått för motor hela vägen, kommer ikapp oss. Halloj! Halloj, Hur går det? jag har vågat mig ut. Ja. Det är skönt. Ja, Ja. nu blir det skönt. Jag träningsvärk i armarna idag. Ja. Nu... Vad sa du? Ja. Oj. Då har vi Benodette här framme. Det blir fint det. Då seglar vi upp för floden Odette då. Eller Odette. Till Benodette. Lite båtar i farten här, fredag kväll. Jag hittar ingen webbsida. Ja, det finns på Navely. Bra eller? Då blir det lite till så det blir lite lugnt. Ja. Det är ju nästan inget motstånd, vet du. Ja, så där kan man också ta sig fram. Vi är ju ändå en 3-4 knop så att det går inte helt sakta. Tanken. Starta då. Bra efter en sån sjö. Bara droppa. Här? Ja, det är bara att droppa så här. Vi är klart för att ta ner storseglet. Vilka kontraster på samma dag. Det är så lugnt och skönt och varmt i solen. Man bara sitter och slappar. Vi försöker hitta på appen var vi ska lägga oss någonstans. Det finns lite ankringsmöjligheter, det finns bojar och fasta brygger.
Vi får lägga oss med fören mot strömmen. Det är det enklaste sättet när man ska lägga till vid bryggan. Här är strömt det. Och fällorna är tillräckligt långt ner. Låt oss fast den. Då gasar jag. Så där, då sitter vi fast i bryggan i Benodette. Jag kommer inte av. Nej, men nu sitter vi fast. Om det är med stegen kommer jag av. Ja, men jag kan hoppa av först. Det går bra. Så, bra jobbat. Sätter vi upp på den och lägger den där. La cowboysarsoppa eller sallad. Ja, vi får ta sallad. Sallad är väl bra, va? Ja. Och gärna en öl. Den här Sankt Edwin eller vad den heter. Ja. Den här är välförtjänt. Kan jag tycka. Nu ser vi men 65 distans cirkus. Ja, jag klippar fram det. Fy fan. Vad duktig du har varit idag, Petan. Jag har inte gjort något. Jo. Du kämpar. Här kommer Basil in. De kom vi ikapp. Efter vi hade rundat Rastusen. De har gått för motor hela vägen. Och så kom de in efter oss. Vi har legat och kryssat. Det är lite spännande. Och hur mycket diesel de har gjort med. Ja. De kryssar fan bra alltså. Det är ingen dålig kryss. Och mot sjön alltså. Skål! Skål! Idag var den tuffaste seglatsen hittills. För mig. På hela sen vi lämnade Västerås. Nej, men som vi lämnar Öckerö. Men det var det för mig också. Jag är bara att lita på att båten gör vad den ska. Ja, men det, jag är så rädd att typ masten ska gå. Nu ska jag ringa till Jonathan. Hej, du har ringt till Jonathan. Försök igen eller skicka ett sms. Hej. Nu! Då är det match. Nu ska vi ut och vända på båten. För nu är det högvatten precis nu så slack. Och det blåser väl lite från sidan och trycker, men vi ska väl försöka att ordna det här. Det är busväder och det ska vara busväder några dagar till, men vi ligger med häcken åt fel håll. I och med att vi kom in så kom tidvattnet utåt, så vi fick ligga med fören upp mot strömmen och häcken ner mot där tidvattnet kommer ifrån. Så det skvalpar en del. Så vi ska vända. Men vänd. Det blåser allt lite. Vad sa du? Det blåser allt lite. Ja, det gör det. Ska jag hålla i fören som sist eller? Jag tror vi får slå runt med akten nästan. Ska jag hålla i akten då? Eller? Ja, det tror jag. Och sätta den där om du vill. Till att börja med, om den når. Du kan nog vara med och lägga av den sen bara. Går vi mot bryggan nu eller? Ja, men det var kul fan det. När ska jag lägga av den då? När jag kör framåt sen. För nu sitter den i där, men det såg du. Ja. Kolla hörnet där. Ja, nu får du köra fram. Nu är du på. Jaha, då har man kraschat igen. Ska jag lägga av? Ja.
fram menar jag. Att Pia hade lite svårt för höger och vänster, det visste jag. Men bak och fram, det var nytt. Ja, det var perfekt att flytta, det var slaktvatten i alla fall. Det blir lite trevligt snack med båtgrannen också. Visar sig att han bor på sin båt. Längst ut på besöksbryggan i Benodette. Jag har precis vänt på vår lilla båt. Så här har vi Benodette Visiteurs. Vi bara kolla lite vad vi har för grannar här. Det verkar vara någon fast båt. Halali och sen ligger Gullway där borta. Det verkar vara liknande båtar. Och sen har vi något stort aluminiumbygge här ser det ut som. Och så har vi något katamaranbygge här. Min spaning just nu är att katamaranägare verkar inte bry sig mycket om sina fall. Lite mindre aluminiumbåt här. Här har vi en Grand Soleil. Och sen har vi Basil här borta. Det var den vi seglade ifrån. Jag tror faktiskt att det är en Joshua. Tycker jag mig se. Men inte helt 100. Det är en stålbåt i alla fall. Vid närmare eftertanke har ju Joshua en spetsig akter. Så det här är något annat. Påbyggnad och däck och sådär. Det där rodret skulle man väl haft nu när vi ska in i Orca. Späckhuggarterritorium. Men ja, vi får klara oss med det vi har. Och det här är vår granne som pratade med här förut. Han bor på den gula båten. Och sen har vi Le Vagabond. Inte att förväxla med La Vagabond. Så det här är inte YouTube-kanalen. Kan bli kanske, ja. Och sen har vi här borta The Heart of Gold. Nyvänd och fin. Och ingen påväxt överhuvudtaget på botten än vad vi kan se. Så att, det var nog ett lyckokast att dra på den färgen vi gjorde, tror jag. Ja, känns bra. Nu ska vi promenera en liten stund innan vädret kommer igen här. Sen ska det väl blåsa i några dagar. Och ja, så det kanske var dumt vi inte gick härifrån. Det är rätt tråkigt här, men... Ja, men nu blir det så här ett par timmar. Ja. Nej, vi ligger här och så får vi göra lite YouTube-videos. Så jag ska väl jobba lite. Ja, ska vi gå en sväng? Det strömmar rejält här. Vi vänder ju på båten och nu får vi strömmen akterifrån när tidvattnet går ut ur floden här. Och det dunkar något förskräckligt under båten. Så vi ska väl försöka se här om det är någonting under båten som gör att det dunkar. Det har fastnat någonting. Så vi tar och plurrar det här lilla handtaget som kameran sitter på, tänkte jag. Så ser vi. Så hoppas jag att vi inte tappar kameran. Såg inte så mycket där, så vi tar en titt på andra sidan också. Jag har laddat upp filmen på datorn. Där ja. Det hänger något där. Det visar sig att vi har någonting under båten. Frågan är vad det är. Ja. Nu får du bada sen, Plöt. Ja. Mm. Härligt. Den där har hållit oss vakna en natt. Ja. Det var kul. Ja, det finns lite olika typer av båtfix.
för att ni tittade och ha det så fint.